Sådär, Jakob här, han ska laga 10 portioner och räcker då en flaska med 6 deciliter sötsursås om man följer receptet och motiverar svaret. Sådär, och om vi tittar på 250 ml sötsursås, det räcker till 3 portioner. Så hur mycket behöver vi då till 6 portioner? Vi kan skriva 6 portioner. Kräver dubbelt så stor volym sötsursås, alltså 2 multiplicerat med 250, det vill säga 500 milliliter. Och 500 milliliter, det är detsamma som 5 deciliter. Sådär. Och så sen om vi lägger till 3 portioner till, då får vi 9 portioner. Kräver 3 gånger så mycket, alltså 3 gånger 250, och det är lika med 750 milliliter, som är lika med 7,5 deciliter. Och här så inser vi att vi har problem. För att kunna laga den här maträtten till 9 portioner så behöver jag 7,5 deciliter. Och nu har jag bara 6 deciliter, så det kommer inte att räcka till 9 portioner, alltså kommer det inte att räcka till 10 portioner. Så svar nej. En flaska räcker inte, eftersom man behöver 7,5 deciliter för 9 portioner. Och flaskan rymmer 6 deciliter. Så därför så går det inte. Så svaret är nej.